Antonio, give us a drink. Shot. Vad fan? Ytterligare en person som känner hela ligan. Det var bra så, tack. Jag checkar ut. Ändra om min biljetten i gulliga. Jag har bara panik för att Emma kommer in som känner Hanna sen tidigare. Och så kommer Arvid in och Arvid känner också Hanna sen tidigare. Okej. Lägger vi in en till All-Star? Dra mig baklänges. Jag vill hem alltså. Vi tar in en till kompis till Josie. För då har ju startfemman en jävla chans i det här liksom. Så var det. Jag kryper med allt. Ja, men det är helt okej, alltså det är lugnt, det är lugnt. Och jag blir jagad. Förlåt. Du bara gråter och gråter och gråter. Det är det du gör. Och snusar. Jag hatar snus. Och min partner kan inte ens prata. Han säger ju ingenting. Och nu kommer in en till person som de känner. För då har vi ju verkligen en chans. Hur är det? Det är bra. Gå upp och ha kul. Jag kommer snart. Men det är lugnt. Jag kommer snart. Det känns jättetråkigt att se Diana så ledsen. Nu vill jag bara få henne att förstå att hon har människor här inne som tycker om henne. Och jag ska visa henne att jag tycker om henne. Och jag kommer välja henne alla dagar i veckan framför någon annan. Men vad fan? Vi är underdogs. Vi tar det här. Fan, fucking hell. Ja. Jag har verkligen kämpat sen jag satte min fot i det här jävla hotellet. Och du och Patrik också. Och jag känner mig som en idiot för att jag bad Patrik välja mig när han kom in. Jag vill inte att du ska känna att du ångrar att du valde mig som partner. Men det är 0% dig. Jo, men för att jag påverkade dig. Men vad spelar det för roll? Jag har, alltså så här, jag ville ha en lojal partner. Nu har jag fått en lojal partner och en jättefin vän. Jag fick allt det jag ville ha. Okej? Okay? Ja. Hur är det? Jag måste inte gå upp, eller hur? Gör det inte det. Jag tycker du vilar i det. Jag tycker hon responderade bra på det. Hon lugnade ner sig och fick lite glöd i sig igen. Nu ska vinna väl. Ta med en drink till mig i natt. Jaha. Puss, puss. Hur går det? Nej, vadå? Vad är Diana? Vad sa du? Vad är Diana? Mår det ingen bra? Så går ni och pratar med. Jag gjorde det, men vi kan gå igenom, du vet. Ja, ah, kan vi göra. Patrik! Du måste krypa här. Du pratar med mig själv, jag blir helt schizofren. Hejsan allihopa, hoppas att ni gillade klippet. Och gjorde ni det, då kan ni prenumerera på kanalen. Och så trycker ni på den här lilla klockan så missar ni ingenting. Och vill ni se hela avsnittet av Paradise Hotel, ja, då går ni in på Viaplay och Viafree.